Hej, nu ska vi se min packning för Danmark, så vi börjar. Här är min pyjama som jag ska med. Det är den enkel, egengjord. Jag vill inte visa resten för det är pinsamt. Ja. Och byxor. Här är alltså byxor. Paroshjoggingbyxor. Typ halvlånga jeansshorts. Och ett par byxor. Ta med rosa och orange. Sen till tröjorna. Här har en kort tröja från Big Bock. Och se här. Under den har vi en tröja från H&M, en dödskalle. Sen har jag en sån här genomskinlig tunika-aktig sak. Ett linne. Rutig t-shirt från Kappahl. En grå kofta från Ullared. En dödskalle-tröja. Frina 3K och en till tröja Frina 3K. Och sen så har jag lite underkläder med mig också. Och nu över till smink. Hej, nu ska vi svara på smink och skönhetsprodukter med mig till Danmark. Vi börjar med smink. Jag vet inte ens här. Ja, men såklart har jag med mig mascara. Jag har med mig först den här. Bonbonen, Holm Express mascara, Satin Black. Så, Boyberg, och jag älskar den. Sen, den här, det är Colissa Holm Express Waterproof. Också mascara från Maybelline New York. Den är vattenfast och borstas ut. Så den är ganska stor. Icke Boyberg. Sen har jag med en kajalpenna från Avila tidning. Det heter bara Black A-Pen. Sharp Eyes. Den ser så. Jag vissade den ganska mycket. Jag har inte mycket. Och sen den här Pure White Eyeliner by H&M. Det är en bokhjälp henne. Vissade också ganska nyligen. Det är jag som ögonprodukter. Och nu till läppprodukter. Då har jag ett kubiskt läppstift. Det är det. Beige, rås, glitteraktigt. Sen här, Nivea Vitamin Shake. Det luktar så gott. Sen har jag den här, Soft Lips on Stick. Och det är väl att dua, typ så. Stort i byxorna, tryck och så gott. Sen basprodukter. Och den här, Color Stick från Maybelline New York. Den är känd för Natural. Så får jag ett sånt där color stick. Sen var det med våra bilar, Pusselina. Så, ett måste. Okej, jag fick upp den. Men det är så. Ja, det var mitt smuk. Nu ser vi det. Det är bara så smart och smart och smart. Och så. Den ligger på en påse fick i min andra påse. Sen har jag med den här. Daniel Skin Lipgloss Clean Soft. Det är en cleansing milk. Det är smink. Sminkbetagning. Den är rengöringsmjölk. Nu har jag en sån här. Jag tar bort den här. Okej. Och en deodorant från Rexona. Vemmen. Jag har den för 40 timmar. Så. Så den här har jag också. Garnier Proactive. Nu har jag en tandborste. Den är utvisad. Men ja. Allt jag hade med mig som jag reser till Danmark. Och för idag fick jag 500 kronor. Alltså jag är på flyg. Så jag ska handla loss på hotell som jag inte hade med i Malmö. Jag tycker att jag har lite kläder så vi kan köpa lite. Men vem vet, jag kanske träffar några av er på en Emporia i Malmö.
hoppas det, för det skulle vara jättekul. Fast jag kan stå och prata, för jag vet inte med familjen. Ja, men vi hörs. Hej då!